Veckan närmar sig helg. V75 är på gång. Vi plockar fram våra jokersystem i datorn. Vi sätter oss och börjar pyssla. Det känns lite grann som dagen före dagen. Varje vecka när man är V75-intresserad och jokerabonnent. Eller hur, Krille Krukan? Ja, très bien, monsieur. Très bien är det med dig. Du är inne i Frankrike-mod här. Ja, oui, ça va? Aha. Jag vet inte om det är spanska eller franska, men jag tror det är franska. Du tänker Prix d'Amérique. Ja, det är ju veckan där som... ja. Det blir ju, det är ju VM-finalen i fotboll för trav, enligt mig ser jag. Ja, är det största loppet i världen, Prix d'Amérique? Utan tvekan. Utan tvekan, ja, säger du? Ja, vi ska ju slå grodorna i hemmaborgen. Vi ska ju slå grodorna i hemmaborgen, det är det vi siktar på. Vi har gjort det 3 gånger under 2000-talet, har blivit svensk seger. Kan det bli det den här gången också? Nej, vi har inte så många med. Nej, men däremot så är det enda gången jag har hört Stig och Johansson ljugit. Aha. Ja, vad är det största triumf i livet? Viktor till Elitloppet, säger han. Jag säger syn och höjd. Det måste vara Queen L. Du tror att han egentligen menar Queen L? Ja, innerst det måste vara det. Nej, det är klart det är otroligt stort att komma utifrån och ta dem där nere. Men de vill ju inte ha oss. Nej. De vill ju ha 18 fransmän i start. Det är liksom ingen... Det var ganska nära i år att skulle bli fransdominerat. Nu har du ju kommit med några italienare och... 2 eller 3 svenska, 3 kan vi kanske säga beroende på hur vi räknar. Hur ska vi säga om de svenska hästarna, Krille, här? Man är Viking, Björn Goop, gjorde ju strålande i somras här hemma i Sverige, Åby Stora bland annat som man vann. Är det här en häst för Prix d'Amérique som kan hävda sig? Nej, tveksamt va? Du tror inte det är. Nej, och sen hur Daniel Redén har resonerat här. Nu är det ju det att det, han är ju mirakeltränare måste man ju säga, framförallt för sin ålder. Mm. Men att åka ner i örnästet med de här två som... Ja, men han vet väl vad han gör. Han vet väl vad han gör. Mm. Men det är klart, de har inte startat på länge, någon av dem. Går det att vinna Prix d'Amérique med de förberedelserna? Har Daniel Redén kanske ett magiskt recept här? Ja, kanske. Och det som är lite grann har ju varit det. Jag vet, när Björn vann med Real Express till exempel, då hade väl Jean-Michel Basir 3 eller 4 starthästar som punktmarkerade Björn. Ja. I år har han bara en. Ja. Ja, så den biten är ju borta. Ja, den biten. Man kallar sig det estalskörningar, alla kräm. Ja, exakt, exakt. Och, nej, det blir för, nej, det kan inte gå. Det har ju vad det gäller Prix d'Amérique också varit lite oklarhet om vem som ska köra Redéns hästar. Nu har svaret kommit. Det blir Le Bourgeois som kommer att köra Don Fanucci och det blir Örjan Kihlström som kör Hanni Meras. Är det rätt kuskval av Redén, tror du? Ja, någon av de där fransmännen, superkuskarna, de allra, allra värsta är väl upptagna vad jag har förstått det sedan länge, men det är nog inget fel. Kan Örjan trolla med Hanni Meras? Nej, det går väl inte. Hon ska väl ta av efter det här, va? Ja, det kan vara hennes sista, det kan vara hennes sista lopp i karriären. Men det är inte många som har suttit upp bakom Don Fanucci. Nej. Nej, jag kan dem inte i huvud, men... Nej, det är någon enstaka bara. Ja, det tror jag. Och... Ja, få en bra position kanske. Fransmännen kan fixa. Han har ju hamnat så himla långt bak. Mm. Vi får väl se. Vi får se. Ja. Vi får se. Men det är kanonvecka. Jag förstår att du är nervös. Det är handboll ikväll. Vad börjar? Final på söndag. Vilken söndag du får med PDA, handbollsfinal, Sverige. Ibland har man svårt att välja som sportman. I mitt fall den här gången så känner jag att det är inga problem faktiskt. Och en jättejackpot. Och en jättejackpot. Mm. Det ska ju bli väldigt, väldigt roligt nu. Vi åker till Halmstad den här veckan med V75. Det var väldigt lätt förra veckan. Det blev pengar över. Det ligger en massa pengar i sjuradspotten. Krille, det passar oss jokervänner väldigt bra. Ja, tycker jag. Och den här omgången är som gjord för jokersystemet. Det är alltså, det kan inte bli bättre. Enligt mitt sätt att resonera, hur jag rankar och hur jag spikar. Och... Mm. Varför det då? Därför att det finns en spik som... ja. Till 99,99% vill jag spika den. Men det går inte för att det finns en motståndare som bara växer och växer och växer och sträcker på 9%. Den heter Pacific Face. Så att, berätta direkt. Upp med ranken och förklara. Mm. Det går inte ens att spela ABC, inte ens utgångar, utan vi kan spela poängsystem. För att när det gäller Chapoy här så är det ju ingen tvekan om vem som tar ledningen. Jag vet inte, han har väl inte missat någon gång. Till och med Carl Philip sänder iväg den där och... Det kan ju naturligtvis gå, men det är lite mer krävande banor även på västkusten, även på Halmstad-ovalen. Och den här Pacific Face bara, ja, jag tycker den bara växer och växer och växer och växer. Och, ja, det kan gå faktiskt. Jag skulle vilja, och det går inte, jag har inte råd att spela dubbla Adam på 6 och 9 eller dubbla utgångar på 6 och 9. Jag har helt enkelt inte råd och då är poängsystemet ett jättebra alternativ. Därför går du på poängsystemet den här gången. Du tror väldigt mycket på Pacific Face. 9% just nu. Kanske kan stiga någon procent innan det är dags.
Det är en jätterolig idé. Varför spikar du inte rent av när? Ja, men du vet, ibland rinner de undan ändå. Mm. Och sen är det ju mycket tvåårig Pacific rad här. Och där den är 11 år nu. Mm. Och historiskt sett så finns det ju faktiskt många hästar. Ju äldre de blir, desto snabbare blir de. Desto bättre trivs de på kort distans. Mm. Mm. Och den här, jag vet inte, spår 9 passar perfekt. Mm. Chapoy är i mål. Nästan. Mm, nästan. Tre ben i mål. Men det fjärde fattas. Det kan bli Pacific Face på slutet. Vi pratar mycket i det här programmet, du och Krille, om kuskar. Vi tillmäter dem stor betydelse. Vi pratar jättemycket om advokaten, som du kallar honom, för Örjan. Vi snackar om Magnus A. Ljuse. Vi snackar om Björn Goop. Men hittills i år i Sverige, när vi snart har rivit av den första månaden, så är det en helt annan person som leder alla som ska köra Svenska Ligan. Det är Stefan Persson. Ja. Han har vunnit över 20 lopp alla redan. Vad kan man säga om det? Vad är han för kusk? Jättekul, han är jätteduktig och han är första kust hos Muggen, alltså Ola Samuelsson, som hästen går som tåget. Han tävlar på vintern stenhårt här och det är samma prispengar i V75 som på sommaren. Mm. Örjan, han vet jag, han är på Bahamas i min fantasivärld. Han tävlar i Stockholm, vilket jag vet det. Men Magnus har varit borta, många reser bort, har ledigt, Erik Adelsson är borta. Och då passar Persson på. Han vinner allt möjligt, han kör en massa lopp. Och den här gången så är han ju en huvudrollsinnehavare i nästan alla V75-lopp. Framförallt så kör han omgångens största favorit i Con Crow i den första V75-omdelen. Den kommer bli den klart mest sträckade V75-hästen. Här vill du ändå jäklas lite och gardera. Och det är inga dåliga kuskar du garderar med. Det är Johan Untersteiner, Magnus Ljuse och Kalle Jeppsson. Ja, precis. Han får ju vara klart bättre den här gången. Och dessutom så tror jag att fyran Tershin Heaven här kommer före till ledningen. Jag kan aldrig tänka mig att Johan släpper. Johan har också gått bra över vintern här, tycker jag. Verkligen. Mm. Verkligen. Han är i bra form. Mm. Och det är också fördelen med Jokern här. Jag kommer naturligtvis spela någon låg poäng på den här. Eller om det hade varit ABC hade vi naturligtvis spelat Adam. Men jag vill inte spika den. Jag har en annan spik som jag vägrar släppa som kostade med många miljoner. Ja. Och dessutom kommer vi spela med fallande trender som jag gillar så mycket. Fallande trender, det betyder ju att man då tappar streckprocent under sista timmarna före start. Ja, och vinner då Konkrov, då har vi redan ett krav inne. För att den kommer garanterat falla när storspelarna börjar bomba på lördag eftermiddag. De kommer vara intresserade av att fälla den där. Ja. Det kommer bli lite understräckad till slut, menar ja, du? Det kommer det bli. Så att i gulddivisionen spelar jag med 6-9-7 och jag säger fortfarande att vad ska han göra med Etis Kronos? Biken på, även om han öppnar som han gjorde i jubileumspokalen, så går det inte att svara Chapoy. Det är nästan till omöjligt. Och, nej, jag vet inte riktigt. Jag tycker väl han skulle få vila och jag vidhåller det. Drömspår, Örjan sist, Magnus sa nu, men nej. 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 Du tar ställning där, men ja, du har ju en helt annan spik då som är inte jättehårt sträckad heller. Det är en väldigt spännande sådan, en riktig krillespik. Också det med en formkusk, en väldigt ung formkusk. Ja, och som han har kört den här hästen. Nu vet jag, är väl medveten. Jag tror det är 9 på start och 7 där bak eller något sånt här, 6 där bak eller någonting. Eller 8 på start. Jag vet inte, det är många och runda, men han har ju varit fruktansvärt bra och han verkar hur travsäker som helst, hon heter det, och han kör ju, och det här är det ju då 12, 13, 14, 15. 15 kan ju inte få ledningen den här gången heller, det kan inte hända två gånger att han bara blåser till spets. Nej, det ska mycket till. Men ta 12, 13, 14 som står där bak och de kommer att hjälpa varandra i varvet kvar. Och jag tror helt enkelt de är för bra. Här var det ju en sån här case för några veckor sedan. Feline Burg, hur den uttalas, som krävs här, Burger Heide, som fick ledningen senast men vek ner sig totalt. Och den tycker jag synas rakt av. Jag tror att de här tre är för bra. 13, 14, 12, 13, 14, när de väljer sig väg. Och då tror jag att Olga Utka helt enkelt är den bästa. Vad är det nu som gör att du då väljer Olga Utka och Gustav Johansson för de andra? Är det löpningsförlopp eller är det, ja, att det tycker, är den bästa hästen? Jag tycker den helt enkelt har varit bättre. Sanibel var ju fantastisk där, men man satt fast med jättemycket sparat. Och lite är det ju, jag menar, skulle Olga Utka få gå först, då är det väl inte lika roligt kanske. Men jag hoppas han får rygg på någon 12, 14 eller kanske till och med på
Johan Untersteiners 15 här. Du vill inte att Olga Utka och Gustav drar tåget, utan du vill att de går med i tredje spår, ja, och sen jag vissla till över upploppet. Ja, dra tåget blir för tufft, även om den är med. Och Gustav, jag tycker han är supervass att köra. Mm. Och han vet vad som gäller. Han gör inte bort sig. Nej. Bara de inte sitter och bevakar varandra för länge. Nej, det kan vara det, att de sitter och väntar för länge. Ja. Det händer ju ibland sådana här lopp. Ja, det har hänt många, men jag tror att de vill ge sig iväg. Det här är ju första meetinget till nästa final, va? Nästa final som är i mars på Vallas småningom. Hur ser det ut i sista avdelningen, undrar vi? Jo, där har vi ju hittat att du verkligen går på en Stefan Persson-häst just. Till mycket låg procent. I vänsterkant på din ranking så brukar man alltid hitta intressanta hästar för totalställning. Från låg procent. Det här har du verkligen gjort det. 4-procentare och Stefan Persson. Ja, beroende på att jag tror det blir en ruskig körning här mellan 3 och 4 av vem som vill till ledningen. Och det tror jag kommer kosta på lite grann. Unicreation har ju varit jättebra. Aerosola vet vi är bra. Mm. Sen tidigare, även om jag tycker att Fleming brukar vara bäst när han får köra sina barfota. Digital Summit är med, men Behind Bars har ju haft tokform. Mm. Var ju otroligt bra i V75-loppen här strax före jul. Och 4% från, jag gillar ju spår 9. Mm. Jag tycker det är ett bra spår. Du sitter ju i andra spår. Ja, visst. Jag gillar också spår 9. Ja. Man är redan ute. Du behöver inte hålla på och krångla. Nej, med ryggen krångla. Bara. Nej, rakt fram bara. Och då tror jag helt enkelt att till de sträcken, solklar första häst för mig. Om vi tar upp den där en gång till så fastnar för en annan detalj också. Mm. Nämligen att den här hästen går oerhört bra med skor. Har bara vunnit ett lopp av 14 barfota. Ja. Men har däremot vunnit 13 race. Med dojer. Det här är en bra skohäst, vilket är trevligt på vintern. Precis. Och fjärde loppet, och nio, två lopp med voltstart. Mm. Tackar vi ATG för. Mm. Det gillar jag. Framförallt fjärde är ju jättesvårt. Fjärde loppet har du ingen aning, så där målar du på med allihop, va? Ja, har ju, den här, jag har faktiskt inte hunnit kolla upp den riktigt än. Men den måste ju vara typ ny hos Ljusefamiljen. Mm. Jag kan inte erinna mig att det finns någon som heter Alexi Flink, men den var jättebra sist på Valla, och med Magnus på start betyder ledning, och sen vet man inte, ja, han kan ju trolla med dem, och den är väl jätterolig, men bakom där jätteöppet lopp, jättesvårt lopp, och jag väljer alla hästar. Alla hästar? Ja, spelar vi i det här loppet, tack vare det går kort i guld, ratar, han blir inte favorit av Eto Kronos. Det blir Chapoy till slut. Det är väl så, trots allt. Det får vi nog tro. Etos Kronos, du har ju många gånger sagt här då att du inte riktigt tror att den här har sina bästa lopp kvar i karriären. De är redan bakom. Gnistan finns inte där längre. Och du är konsekvent med det varje gång. Jag ser att du tar ogärna med Etos Kronos överhuvudtaget. Ja, men det finns ju ingen annan. Det går inte att betala både för Etos Kronos och Chapoy när det kryss på sträckan. Och Four Guys Dream. 3 hästar på 26%. Du måste ju ta ställning. Ja. Och det gör vi tydligt, i det här fallet. Ja. Krille, du säger den här gången att det är typisk poängomgång. Mm. Då tycker jag att vi lägger på dina poäng också. Yes, de kommer här. Vi ska spela om 17 poäng på 6 lopp. Jag har kryssat i att ta bort lopp 6 här och sätter 6 lopp där för att vara så tydlig som möjligt. Ja. 17 poäng, rätt mycket den här gången beroende på att vi har ställt krav, rätt tuffa krav på negativ sträckfördelning senare här. Det betyder att du tål nästan 3 poäng i snitt då. Och det är ju rätt generöst, för du brukar ligga betydligt lägre än så. Ja, betydligt lägre. Men Concrow, Chapoy och Behind Bars, 3-1. Krävs ju inte att någon vinner. Men om någon av dem gör det så öppnar det upp för värre skrällar för dig naturligtvis då. Och då tar vi ju naturligtvis inte Concrow. Då sitter vi gärna med Chapoy i så fall. Ja. Provade med Pacific Face och lägga en poäng på den också som jag helst skulle vilja. Men det går inte. Det drar iväg något otroligt här. Jag kan visa. Ja, visa det bara. Vad händer om vi lägger en etta på Pacific Face också? Då blir det liksom över din berömda tusenlapp. Nej, det vart inte den här gången. Då har jag gjort någon annan ändring någonstans. Och då får det bli så där helt enkelt. Då gör vi så. Vi ändrar här och nu. 992 kronor och då har du en etta på både Pacific Face och Chapoy. 8 spänn upp. 8 spänn upp. Det klarar vi. En kokmur. Det klarar vi. I sjunde avdelningen har du också en poängare, va? Ja, Behind Bars. Det är Behind Bars. Mm. Och det är ju en mycket, mycket intressant enpoängare eftersom den bara sträcker på 4%. Ja. Skulle den vinna så är det ju fantastiskt för systemet. Ja. Digital Summit sträcker på 13%, men stallformen är ju bara bedrövlig. Jag såg dem på Jägers igår också. Han körde ju blankt där nere på Kalmar. Mm. Jägers igår, han vann ett lopp tror jag, med någon jättefattig.
favorit på slutet, men men däremot ska vi se upp för herr Carl Gilney framöver här. Ja, du har ju varnat för den här flera gånger och sagt att han kommer nu. Han kommer igår så hade han ett par ute som jättefina hästar. Men i alla fall, 17 poäng. Här har vi lite femmer på slutet här. Men det är ändå två på Håna AM. Rut Hallback, tre. Det är väl jätteroliga. Jag tycker det är jättesvårt lopp. 40 poäng på Wish Me Magic på 20 meter på Halmstad. Den är jättebra. Hanna Lederkorp har gjort ett fantastiskt lopp. Men så bra är den inte. Nej. Det tycker inte jag i alla fall. Du Krille, det är ju ändå en jackpottomgång och det kommer att ligga någonstans mellan 45 och 50 millar va, i sjurättspotten, ja, tror jag. Ja, 45. Och så löning. Ja, precis. De lovar 45, men ofta de lovar det så vet de att det kommer att bli minst. Det kan dra sig upp mot 50, kanske. Ja. Om vi får lite fart på folk den här gången, som du säger. Det har varit lön och allting. Ja. Ja. Men när du då, jag vet ju att du gillar mycket tanken att vara ensam på V75. Du har ju varit det en gång. Du skulle gärna vilja bli det igen. Ja, det vill jag vara. Men är det det du går för med det här systemet? Eller i vilket utdelningsspann passar just det här systemet som vi har gjort idag? Tänker du så? Ja, någon miljon kan det här ge alla dagar i veckan. Mm. Det är 14% på spiken. Någon miljon kan det ge, absolut. Nu spelar vi för 1000 spänn här. Och man får ju vara lite försiktig också. Jag sa ju till exempel att Tears in Heaven tror jag blåser till spets här. Mm. Jag tror till och med han kör där. Ja, hade vi spelat för 10 000 då hade jag faktiskt haft en Adam-utgång, en poängare på Tears in Heaven istället. Ja. Ja. Och det påverkas, menar du, utav hur mycket du spelar för? Ja, lite grann. Får lite snällare för tusenlappen, tycker jag i alla fall. Jag brukar säga det, jag spelar ju bara bolagsspel. Mm. Privat och som systemläggare och även när jag hade spelbutiker. Mm. Och jag resonerar om man säljer 10 andelar. Mm. Betalar du då 100 kronor, ja, men då är du rätt glad om du får 10 000, 15 000 tillbaka. Det är, verkligen. Ja. Men spelar du för en tusenlapp per person, då håller du bara käften, tänkte jag säga. Då går du för de högre... Då är du potten hela tiden. Då letar du på de högre hyllorna. Ja, det gör man. Och sen... det var ju en intervju här med en kille som vann jättemycket pengar som jag känner jätteväl från Skåne. Och han sa ju det, man stänger av ljudet på lördagen. Mm. Analysen och ranken är klar på fredag eftermiddagen. Ja. Stäng av tvn. Mm. Eller inte tv, men stäng av ljudet. Mm. Man är inte påverkad. Ska vi då ta det med ditt system också, där, apropå det du är inne på då, fallande trender? Precis. Speltrend. Någonting som jag verkligen gillar. Sist gick det jättebra. Och nu ställer vi ännu hårdare krav för att ha råd att komma under tusenlappen. Det var det här jag skulle visa lite grann sen. 2-4. Ska falla. 2-4 ska falla. Och det jag hela tiden frågar mig igen. När ska de falla? Under vilken tid ska de falla? Det beror på när du lämnar in det. Nu har jag satt 30 minuter. Aha. Ja, så lämnar du in det då 15.30 så jämförs det då med 16.00, en halvtimme jag satt där. Men då sätter man ju en timme. Men det kan du ställa in det här? Kan man se det? Det finns här uppe. Nu gjorde den där. Här! Välj speltrend. Senaste 2 timmarna. 1 timma. Uppdaterad idag 14.17. Senaste 2 timmarna då. Hur har det sett ut? Ja, inte, det är liksom torsdag idag så att vi kan sätta 1 timma. Och det här är ju det sista du kryssar i då. Så att du kryssar i det klockan... Jag brukar ju på jackpottomgångar redan lämna in 15.30. Mm. Om du lämnar in då 15.30, då kan det vara lämpligt att sätta senaste timmen då? Ja, eller två, klockan 2 eller något sånt där tycker jag väl. Ställa in den. Och då gäller det som sagt att minst 2 stycken hästar ska falla i trend från det att man trycker på knappen. Ja. Och det är ju då vi snackar i streckprocent. Ja, precis. Och där kan du ju titta då till exempel på lördag som jag sa, Concrow. Mm. Från klockan 14 till klockan 16 så faller den rejält. Mm. Den kommer falla 5-6%. Mm. En rolig liten effekt och den sparar ju då en hel del pengar på den sparar en hel del pengar. Men jag kan visa om vi satte till exempel 2-4, det är ju lite grann av en chansning. Vinner nu 6 hästar av mina och alla har en fallande trend och vi får 7 rätt, ja då bommar vi. Men det gör de inte Krille, det är inte 6 hästar med fallande trend. Vi sätter till exempel 2-5 här istället. Då kostar det 1300 spänn. Kostar 1300, då blir det genast dyrare. Om du sätter 2-6? Ja, blir det ännu värre. Då är det nog uppåt en 1700-1800 va? Då kommer vi upp 1600 nästan. Ja. Men 2-4. 2-4 tar vi tillbaka där till. Om vi skulle sätta 1-4, vad händer då? Ska vi se. Då borde han nog vara någonstans lite för snäll va?
Ja. Lite för snäll, ja. Precis. Krille! Nu ändrade jag någon annanstans. Där. Och nu ska jag fråga dig. Ja. Jag säger 27-23 till Sverige ikväll mot Egypten. Jag säger, Krille, att jag kommer ha större chans än dig i den här jackpotomgången, för jag lägger inte massa onödig tid på massa skit. Just när du sitter inte ens som jag lockar med en korv på vaden. När du sitter och tittar på de här nissarna som håller på och springer fram och tillbaka, står i varsitt hörn av banan, då sitter jag och pluggar V75. Jag kommer ta det den här gången. Okej, lycka till. Hörrni, vi ses om en vecka.